Hej! Det var ett tag sedan igen. Jag har inte gjort en video på 2 veckor. Hela 14 dagar. Oh my god. Och ni har gått bananas i kommentarerna på Instagram, på YouTube. Och jag har känt mest: what should I do? Och då kom jag på det. Jag måste ju såklart straffas för vad jag har gjort. Och det är precis vad vi ska göra idag. Jag bad er att skicka straff på min Snapchat. Och det är precis vad ni har gjort. Nu kör vi. Och förresten, min Snapchat är det här. Tack så mycket, nu kör vi. Knäck 5 ägg på ditt huvud. Knäck 5 ägg på mitt huvud. Om en timme ska jag ut. Jag stinker. Sista ägget. Sista ägget. Ah, det kommer bli hon. Vi kan äta först en sked ketchup och sen en sked senap. Lycka till. Senap tycker jag inte är så farligt, för att det äter jag alltid borde jag klara av. Ketchup är min största fobi. Alltså, av att hålla en ketchupflaska så spyr jag. Så jag förstår inte hur min hjärna tänker att jag ska få ner det här. Men vi provar! Vi börjar med senap, det var inte så svårt. Inte så farligt. Nej, så låt mig, jag kommer spy. Nej, jag var jättedålig. Nej. Nej! Jag tycker du ska blanda ägg och kanel och sen dricka upp det utan att spy. Okej, vi kommer inte ha några ägg kvar. Starkaste då, Emma? Jag tror hon sa den största spenaten. Hot chili sås. 1, 2, 3. Oh my god! Ah! Det är som om någon har tänt en majbrasa på min tunga. Hej Bea, det skulle vara jättekul om du kunde köra Ice Bucket Challenge eller någonting. För det, jag tycker det är jättekul att se på sånt. Bring me the water! Vad kan gå sämre? Jag vill det nu! Bring me water! I'm gonna kill you. I'm gonna kill you. I'm gonna kill you. Gå ut och stå på händer. Eller så häller du det i ditt hår. Jag har inte vinäger, men ättiksprit funkar väl lika bra. Jag tänker inte dricka där. Nu ska mamma hälla det över mig istället. Jag kommer stinka. Kör bara. Nej, helvete! Du ska ge dina bästa twerk-tips. Puss puss, älskar dig, hejdå. Jag har ett tips, mina damer och herrar, och det är att gör din grej av det. Kolla. Så, tack så mycket. Det här är jättevanligt, jag vill inte. Där är mamma. Tack för mig. Eller ett helt paket mjölk på dig själv. Åh nej, det där är alldeles för mycket. Jag kommer dö. I did it! Jag mår jättedåligt. Och med det tycker jag att det får vara nog med straff. Och förresten, en liten sak innan vi slutar videon. Det är som blir sura för att jag inte gör videos hela tiden. Jag gör det inte för att någon ber mig om det. Jag gör det för att jag tycker att det är kul! Hör ni det? Jag har till och med tyckt att detta någonstans är kul. Därför gör jag det. Snälla, kan ni sluta klaga? För det är inte kul. Bra, tack för mig. Det var allt jag ville säga. Vi ses igen nästa söndag. Och nu kör vi på riktigt. Hejdå.
vi köra om. Går det? Det kanske var jättedumt det där.